Vet ni vad? Det här med att köra intervall. Det är precis lika jobbigt att göra det. Precis som när jag liksom... Ja, det är 3,5 år sedan jag slutade med det här aktivt tränande. Men det är precis lika. Det är precis lika jäkla slitsamt. Men det slukar nog likhetstecknet för... Det går inte speciellt fort nu. Och vet ni vad? Jag är jäkligt orolig. Jag är anmäld i Nattvasan. 9 mil. 9 mil skate. Jag tror jag måste börja träna. Mer.